Hej och hjärtligt välkomna till det första avsnittet av Studentköket. Vi befinner oss här i ett kök i en studentkorridor i Falun och ni tittar på Student-TV. Idag ska vi laga en tonfiskpasta. Ingredienserna till den här rätten, de är cirka 300 gram spaghetti, 2 röda tärnade paprikor, 1 strimlad purjolök, 1 burk tonfisk i olja, olivolja, 2 deciliter crème fraîche, salt, svartpeppar och kapris. Se först till att rensa bort alla frön ur paprikan, för de är lite beska. Sen så tärnar vi de 2 paprikorna. Tänk på att skölja purjolöken ordentligt innan du använder den, för att det finns ofta en massa jord emellan bladen. Strimla purjolöken. Låt tonfisken rinna av. Ett tips när ni ska koka upp vattnet i pastan, det är att koka det i en vattenkokare. Det går då både snabbare och är mer energisnålt. Sådär, nu kokar vattnet. Så jag häller i det här i kastrull. Glöm inte att salta pastavattnet, för annars blir pastan ganska smaklös. Så slänger vi lite olja i stekpannan här. Olja kan man vara ganska generös med, eftersom det är väldigt nyttigt. Det är nyttiga fetter i olivolja. Nu när vattnet kokar så har vi pastan. Och se till att inte bryta pastan, för det är tråkigt med korta spagettis. Istället böjer vi ner spagettin när den börjar bli lite mjuk. Kör runt stekfettet i pannan lite grann. Se till att röra i pastan så ofta som möjligt, för annars är det lätt att den klibbar ihop. Okej, då är det dags att ha i grönsakerna här i stekpannan. Purjolök minskar väldigt mycket när det får bli lite varmt. Sjunker ihop en del. Så har vi paprikan också här. Vi kan redan på ett tidigt stadium ha i lite salt i grönsakerna, för det drar ur vätskan och grönsakerna så att den förångas snabbare. Se till att fräsa grönsakerna på ganska hög värme. För om man tar på för låg värme, då tappar de sin knaprighet lite och blir mest mjuka och sega. Det vill vi inte. När grönsakerna börjar bli lite mjuka, man känner det väldigt lätt på currylökarna, då tycker jag att vi kan ha i tonfisken. Så den får ta lite smak av grönsakerna. Nu ska vi ta och kika på pastan här. Hur det går för den. Det är viktigt att den är al dente. Så det bästa sättet att avgöra det är att smaka av helt enkelt. Inte riktigt klar var den. Sådär, efter några minuter så är grönsakerna och tonfisken klar här. Och då gör vi så att vi har i crème fraîche. Och så sänker vi värmen under plattan. Vi kan lyfta av den från plattan en stund, så att all crème fraîche inte kokar bort. Sådär, då har vi rört ner crème fraîchen här. Så kan vi låta det puttra lite, så det kokar ihop alla smaker. Under bara några minuter. Medan det ändå puttrar här så kan vi ha i lite till salt här. Och lite peppar. Tänk på att mjölkprodukter gör att smaker försvinner lite. Så man kan gärna krydda lite extra när man har till exempel crème fraîche i maten. Då tycker jag vi tar och smakar av pastan igen. Man vill ju inte få spaghetti överkokt. Det är inte gott alls. Det ska vara lite tuggmotstånd när man äter. Nästan klar är pastan nu. Någon minut kvar kanske. Då är det dags att smaka av såsen lite här. Det har nu fått koka samman lite grann. Och det är viktigt att smaka först, så man ser om man behöver mer salt, mer peppar. Om det är för starkt, då kanske man vill ha i lite extra crème fraîche. Ja, ganska bra faktiskt. Nu tror jag att spagetten är klar här. Så då ska vi ta och hälla av vattnet. Ett bra knep att få pastan och inte klibba ihop det, och skölja den med kallt vatten när den är klar.
Då avstannar även kokningen något så att den inte blir överkokt. Sådär. Då är det dags att hälla i såsen här i pastan. Och så rör vi ihop hela smeten. Sådär, då är det klart att servera. Som pricken över i så tar vi och strör över lite kapris här. Passar väldigt bra till exempel tonfisk. Sådär, då är rätten serverad och det var allt vi hade för den här veckan. Vi ses nästa student-tv-sändning. Hej då!